säger vi god morgon. Måndag 7:30. Jag ska kicka iväg ungarna vid... Nej, har ni ingenting sen? 9. Sen tänkte jag att ni ska få hänga med ut och kolla lite. Pappa håller på och välter för fullt. Och pressa ner det vi sådde helgen. Tyvärr var det ju klart innan jag kom hem från Norrland. För jag hade som en lite minisemester helgen. Men det är som förra året. Ärtor, vårvete. Och ja, som sagt, pappa ut och vältar. Och sen så tänkte jag att ni ska få hänga med när vi kikar på vad vi investerar i maskinparken. Som jag lovat typ ett par veckors tid. Hej! Så ja, först iväg med ungarna. Sen så kör vi igång. Hur ska vi se? Nej, försvann den här. Här har vi blivande ärtorna till korna. Bara vänta att det ska ta sig. Där. Tvungen att checka av läget lite. Som sagt, har varit i Norrland i helgen. Ännu mer längre upp än vad vi bor, tänkte jag säga. Och haft en lite minisemester, så jag har inte varit med sådden överhuvudtaget. Jag hade hoppats jag skulle hunnit filma lite, men så blev det inte. Så nu fick ni se lite vältning med varsen där. Imorgon och imorgon ska det komma regn. Så det blir fan bra det där. Så nu ska jag och morsan iväg och ställa ut lite balar och tungdjuren, sinkor. De ska ut på beta framöver då. Och sen så ska pappa hämta ett av de nyaste tillskottna maskinparken som ska få se. Och så ska vi ta dubbelmontage som det ser ut nu. Så full rulle! Nyaste investeringen. Det är bland annat en T7a som för tre traktorer. En ska slå, en ska pressa och en ska köra in balar. Så det kommer varva tre traktorer plus fodervagnen, så det kommer varvas tre stycken. Så till exempel en slår vi med, sen börjar den andra pressa med den andra traktorn. Och när den har slagit, då slänger den på balvagnen, som också är ny, som jag ska visa. Och börjar plocka in balar. Och sen har vi den där som går framför fodervagnen. Och är det så att vi vill maxa det totalt, då kan vi ta den gamla balvagnen och den tredje traktorn, så att säga. Målet är att midsommar få in alla balar som första skörden. Att det flyter på bättre än förra året. Här var våran andra investeringar. En balvagn. Jag har haft en gammal rucklig balvagn som
inte håller måttet längre, tänkte jag säga. På den här får vi med oss 24 bal istället för 12 som det är på den andra. Och ja, den gamla balvagnen sa vi att vi maxar med i sommar. Så då går det 2 traktorer. Så då får vi hem, vad fan blir det då? 24, 30, 36 balar åt gången liksom. Så maxar vi på det viset så vi får in det så snabbt som möjligt. Så det är det vi investerat i. En ny traktor. Så att vi kan maxa skörden ordentligt. Få in det i bra tid. Kunna, alltså, verkligen maxa så mycket som det går. Och få in det snabbast möjliga. Och sen, ja, lika med barvagnen har vi investerat i också. För att, nu har jag sagt det igen, men maxa. Det är viktigt. Få in det i tid. Jävla mörkt det blev. Så få in, alltså, balar allting i tid, kör ut svem så fort som möjligt och sen liksom börja om på nytt igen. Så jag tror fan det kommer bli jävligt bra. Jag hoppas det, eller det blir det. Så det är de 2 investeringarna som jag har pratat om, men som jag inte avslöjar än. Så ja, jag hoppas att det kommer bli superbra, eller det blir bra. Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little. And we keep track of time, being so serious, idiots, thinking it will matter, keep me company downtown.